Ska vi göra en kort introduktion till konkurrenslagens huvudsakliga reglering och sen kommer vi titta närmare på några av de här sakerna. Men som sagt var, det här blir en liten överblick kanske kan säga. Konkurrenslag reglerar bland annat följande. Förbud mot konkurrensbegränsande samarbeten mellan företag. Det här framgår av 2.1. Gör så här. Jag ska bara slänga in lagen. Jag glömde ju det i min förra där att jag brukar gärna vilja titta lite i lagtexten såklart också för er så att ni ser att den är hyfsat lättläst även den här lagen. Vi pratade ju i den förra där om första och femte paragraferna bland annat. Nu är vi alltså i 2.1 och då heter det förbjudna konkurrensbegränsningar, det kapitlet. Ganska logiskt att förstå att här hittar vi saker som vi letar efter om vi ska lösa ett case där vi tror att någon har agerat på ett enligt konkurrenslagen förbjudet sätt. Och då har vi en rubrik sen som heter konkurrensbegränsande samarbete som alltså är det här första förbudet som jag pratar om nu. Sådana avtal mellan företag som har till syfte att resultera syfte eller resultat att hindra, begränsa eller snedvrida konkurrensen på marknaden på ett märkbart sätt är förbjudna om inte annat följer av denna lag. Språket är hyfsat lättbegripligt tycker jag faktiskt. Den är från 2008 den här lagen och det syns språkligt. Så man har inte försökt krångla till det i onödan tror jag. Som sagt var, det är som huvudregel inte tillåtet att ingå avtal med konkurrenter i syfte då att begränsa eller snedvrida konkurrensen på marknaden. Och vi kommer att prata mer om detta senare, men det kan till exempel handla om att det är inte som huvudregel okej att komma överens om en gemensam prissättning. För att ett av syftena är ju att fri konkurrens ska leda till lägre priser. Och det är klart att om konkurrenterna kommer överens om att inte tävla med varandra prismässigt så får vi inte lägre priser. Men mer om det sen. Vi kommer också i den här lektionen att prata om missbruk av dominerande ställning. Och det har vi 2.7. Och missbruk av dominerande ställning innebär helt enkelt att om man har en så kallad dominerande ställning på marknaden. Vi förenklar det lite i den här lektionen och säger att det i huvudsak handlar om man har marknadsandelar på över 40% av den relevanta marknaden. Så är man i dominerande ställning. Och då får man inte agera hur som helst. Det är klart att det inte är förbjudet att vara ett stort företag och ha dominans på marknaden. Men det finns agerande som ett sådant företag inte får göra. Som ett annat företag får göra. Som alltså inte har dominerande ställning. Och även detta kommer vi titta på sen. Och sen finns det förbud mot vissa företagskoncentrationer. Och det framgår av 4.1. Så det finns inte med i det här första förbudskapitlet 2, alltså utan 4.1, alltså fjärde kapitlet, första paragrafen. Och det hänger ihop lite grann med faktiskt att det är lite olika påföljder på de här sakerna. Vi kommer att titta på det sen. Men förbud mot vissa företagskoncentrationer, det betyder att som huvudregel så är det ju fritt fram för företag att köpa upp varandra och gå ihop med varandra och så vidare. Men det finns undantag från det. Om vi tänker oss att vi vill ju ha många aktörer som utbjuder varor och tjänster för att få konkurrens. Om det finns två aktörer så är det ju bättre än ett. Men om de två aktörerna då går ihop, ja då finns det helt plötsligt bara en. Och i det läget skulle man kunna tänka sig att man förbjuder den sammanslagningen. Och då finns det lite begrepp här man kan titta på. Det är då undantag från möjligheten att gå samman genom till exempel fusion. Och fusion är, jag tänker inte gå in så jättemycket på det, ni kan googla mer på det här. Men det är när bolag går samman genom att ett eller flera bolag överför samtliga tillgångar och skulder till ett annat bolag. Så man egentligen bara flyttar hela sin, man skulle kunna säga, verksamhet till ett annat företag. Och det är klart att gör många företag det in i ett annat, så man får ett väldigt stort bolag, så minskar också möjligheterna till konkurrens. Det är också i vissa fall då förbjudet att det ena bolaget förvärvar, alltså köper
ett eller flera andra bolag. Ja, och det är kanske lättare att förstå vad det är. Det finns tre bolag på marknaden, det ena köper upp de andra. Ja, det är ju okej kanske i vissa lägen, men det är inte säkert att det är okej. Det kan förbjudas som ett förbud mot en företagskoncentration om det bedöms som att det missgynnar konkurrensen på ett märkbart sätt. Det kan också vara förbjudet att man går samman och bildar ett nytt bolag. Det vill säga att det finns två bolag säger vi och sen så säger de att vi ska gå ihop i ett nybildat bolag. Det kan också vara förbjudet för det är klart det slår ju också ut konkurrensen. Där kallar vi till exempel joint venture eller konsortium. Lite mer om detta senare ska jag säga, men jag kommer inte prata så jättemycket om företagskonstellationer. Jag är inte expert på de här begreppen egentligen. Jag kan inte så mycket företagsekonomi som jag antar att man skulle kunna för det här. Och jag har aldrig fördjupat mig i det när det kommer till affärsjuridiken faktiskt heller. Exakt hur det går till när bolag går ihop och så. Så därför så säger jag, ni får googla er fram till en hel del av det här. Vill ni så får ni ställa frågor så ska jag såklart läsa på och hjälpa er mer. Men ja, jag tror att ni kommer rätt långt med just det här, i det här sammanhanget i alla fall, att kunna bara det här. Jag ska säga också att jag kommer inte säga så jättemycket mer om företagskoncentrationen sen. För att jag väljer, inte bara för att jag kan det andra bättre, men också för att jag tycker att det är mer lättillämpligt när vi ska göra case och liknande, att prata om förbud mot konkurrensbegränsande samarbeten och missbruk av dominerande ställning. Egentligen så tror jag för när ni liksom tittar ut i vardagen och när ni följer nyheterna och sådär så tror jag kanske att det framförallt är det här förbud mot konkurrensbegränsande samarbeten som är lite extra spännande att känna till. För att jag tror att det är där om jag tänker tillbaka lite på vad jag själv har liksom sett på nyhetssändningar så där, så är det oftast det man pratar om karteller och så vidare. Och det har vi här uppe i 2.1-förbudet. Så vi fokuserar lite extra på de två och sen så får ni titta lite grann på det där. Inte så mycket så. Påföljder, sanktioner eller åtgärder ska vi såklart säga någonting om också. Jag använder alla de här tre begreppen för att de används i viss litteratur så använder man påföljder. Ibland använder man sanktioner och ibland så använder man åtgärder. Vi ser vad man använder i lagen. Vi ska se åtgärder mot konkurrensbegränsningar. Så att i lagen använder man alltså begreppet åtgärder. I någon kurslitteratur har jag sett påföljder och någon annan har jag sett sanktioner, vilket gör att jag tog med alla tre här. Ni får välja helt enkelt. Åtgärder är ju aldrig fel eftersom det är det som det står i lagen. Så kan man säga. Det ena då, det är åläggande. Vi pratade om åläggande även när det gäller marknadsföringsrätten. Då sa vi att man kan åläggas att göra någonting. Alltså att åläggas att till exempel komplettera med mer information i en marknadsföringskampanj. Här handlar åläggande om att man ska upphöra med någonting framför allt. Det vill säga, du åläggs att upphöra med det konkurrensbegränsande samarbetet till exempel. Och det är då, ett åläggande kan gälla 2.1 eller 2.7. Och det här framgår av 3.1 till 3. Det vill säga, vi har de flesta av de här åtgärderna då har vi i tredje kapitlet. Och då har vi åläggande. Ni ser att rubriksättningen är hyfsat, liksom, tycker jag, logisk här. Och i ett så har vi då Konkurrensverket får ålägga ett företag att upphöra med överträdelse av förbuden i 2.1 eller 7. Det vill säga 2.1 eller 2.7. Eller i artikel 101 eller 102 i EU-fördraget. Jag tänker inte prata jättemycket om EU-fördraget den här gången faktiskt. Utan vi fokuserar på lagtexten. Och sen så kan man läsa lite mer om åläggandet då i 2 och 3 här. Det var det om åläggandet. Sen har vi en konkurrensskadeavgift. Och det kan man jämföra lite grann med den här marknadsstörningsavgiften som vi hade i marknadsföringslagen. Det vill säga att det är en avgift som man får betala för att man har stört förhållandet på marknaden på något sätt. I det här fallet så att man har stört konkurrensen. Om man har sysslat med till exempel konkurrensbegränsande samarbeten eller missbruk av dominerande ställning 2.1 eller 2.7
så kan man få betala en ganska stor summa pengar i konkurrensskadeavgift. Kan som mest uppgå till 10% av företagets omsättning föregående år. Och ett företag kan ju omsätta ganska mycket pengar. Men ni förstår att här kan det bli rejäla summor. Vi ska titta lite grann på vad vi har detta. Vi har det 3,5 till 11 och 3,22 till 23. Här är det ganska många. Konkurrensskadeavgift är ganska välreglerat. 5 till 11 skrev jag i huvudsak. Och sen så kan man, alltså det fortsätter här. Det är jättemycket konkurrensskadeavgift. Men ni hittar liksom vad konkurrensskadeavgift är och hur det kan utdömas och så i början här vid 5 och framåt. Och sen så kan man säga här, 7 blir lite relevant också. Konkurrensskadeavgift får inte påföras för åtgärd som omfattas av ett åläggande enligt första, andra eller tredje paragrafen i det här kapitlet. Och det var det jag pratade om nyss. Så om jag ålägger ett företag. Och sen så kommer det här vita begreppet, vi måste ta det också. Om ett företag åläggs att sluta med någonting, annars får de betala pengar. Då får jag inte dessutom kräva konkurrensskadeavgift. Så här måste man välja vilken sån här åtgärd som man vill rikta mot företaget. Alltså konkurrensskadeavgift får inte påföras för åtgärd som omfattas av ett åläggande enligt. Alltså 3 kapitlet, första, andra, tredje paragrafen. Hade vi av 7 här. Och vite då, jag kommer väl till det nu. Nej, gjorde jag inte det här. Jo, jag kommer till det längst ner. Vi kan ta det redan nu då eftersom det blev relevant här. Enligt 7 paragrafen då så stod det, och det har vi väl här uppe också. Jag kommer inte ihåg exakt vad det finns. Jag kanske hittar det sen. Som har meddelats vid vite enligt denna lag. Vite fanns också i marknadsföringsrätten och det finns i många sammanhang egentligen. Det är att om du inte gör på ett visst sätt som du blir tillsagd så får du betala pengar. Men om du gör på det sättet så slipper du. Det vill säga det är egentligen inget, det är inget straff för någonting som har varit. Utan det är, eller det är ingen påföljd för någonting som du har gjort tidigare. Utan det är en uppmaning att göra på ett visst sätt. Om du inte gör det då får du en påföljd. Till skillnad mot konkurrensskadeavgiften som ju är skulle vi kunna säga en bestraffning för någonting som du har gjort tidigare. På samma sätt ett skadestånd kommer vi till snart. Det är ju en ersättning för en skada som har skett tidigare. Medan vitet är framåtsyftande säger att om du gör så som vi säger nu så slipper du. Om åläggandet är åläggande enligt 3.1 att du ska sluta göra på ett visst sätt till exempel. Och du slutar göra på ett visst sätt. Då slipper du betala vitet. Det var vite. Konkurrensskadeavgift som sagt var mest 10%. Och sen så möjlighet till skadestånd har vi även här då. Och skadestånd är som vanligt en ersättning för uppkommen skada. Så det måste ha uppkommit en skada för att det ska vara aktuellt med skadestånd. Och det kan man få för överträdelse av 2.1 och 2.7. Alltså konkurrensbegränsande samarbete eller 2.7. Missbruk av dominerande ställning. Den part som har lidit skada kan alltså ansöka om skadestånd. Och det här framgår av 3.25 konkurrenslag. Och då den så kallade konkurrensskadelag som jag pratade om lite i inledningsdelen av den här lektionen. Som alltså är en just nu väldigt ny lag som reglerar det mer i detalj. Men den går vi inte in på nu. Sen har vi vad som kan hända då för åtgärder mot företagskoncentrationer. Och då har vi 4.1 att de kan förbjudas. Det vill säga att helt enkelt... Om 2 företag ska gå ihop och det finns en risk att det missgynnar konkurrensen så måste den här eller så kan det här sammanslagningen förbjudas redan innan den har skett. Och det är ju bra om man kan göra det. I annat fall så kan man i efterhand ålägga en part att alltså avyttra, det vill säga till exempel sälja. Om ett företag har förvärvat, köpt ett annat företag
Om man inte har hunnit förbjuda det här köpet redan innan, det vore ju det bästa man kunde göra det. Då kan man i efterhand säga att okej, det här snedvred konkurrensen, eller det här tog bort konkurrensen helt, så att vi måste sälja det där företaget igen. Det är en väldigt ganska ingående tvångsingrepp. Och det här framgår av 4, 4 kapitlet, andra paragrafen, första stycket, första punkten. Eller genomföra en annan konkurrensfrämjande åtgärd. Jag vet faktiskt inte vad det kan vara, men det kan, om man är lite påhittig som företagare kanske man kan komma på ett sätt att ändå se till att konkurrensen fortsätter trots att man har gått ihop, så företagskoncentration. Och vite pratade jag om innan, som sagt var, och just det, där hade jag lagrummen också, och det 6:e kapitlet, första till andra paragrafen. Bra, det här var en introduktion till konkurrenslagens reglering. Vi kommer titta mer framförallt på konkurrensbegränsande samarbete och en del på missbruk av dominerande ställning. Och sen så kommer ni nog få se en liten extern film, tror jag, som jag länkar in på, om företagskoncentrationen. Bra!